kosläpp. Okej, inte kosläpp kanske. Men vandring är vanebildande. Så man har ju lite abstinens. Och nu är det äntligen dags för den svenska säsongen att börja. När vi är tillbaka i Osby i Skåne och fortsätter på SL1 mot Båstad. Så det är som vanligt bara att hänga med. Nu kör vi! När vi har lämnat stan går vi över Gullarpsmossen som ska ha varit en gammal torvmosse. Men det kan inte jag se. Mycket grusväg idag. Men en alldeles underbar dag. Inte så mycket bok. Men just här finns de ju. Och då får vi passa på att njuta. Så skirhärlig vår grönska. Till och med ekarna börjar slå ut. När vi passerar Helgeå även på den här vandringen så har ån meandrat lite mer än vad vi har gjort. Man gör vad vi tror är dans enda asfaltsträcka för att komma hit. Så där första dagen. Jag kommit till vindskyddet i Verum. Och jag har jätteont i min höft, rumpa, rygg, vad det nu kan vara. Så för ögonblicket vet vi inte om vi kommer längre. Men vi kommer å andra sidan inte härifrån heller, så det får väl lösa sig på något sätt. Vindskyddet sägs ligga vid en å. Men den är det inte mycket bevänt med. Mygglarver bara. Så se till att ha mer vatten hit på något sätt. En helt okej plats. Men tyvärr ingen ved. God morgon. Och fy vad kallt det var i natt. Eller det var väl ett par plusgrader tror jag. Men jag frös hela natten. Så jag får nog skaffa nytt sovsystem. Med det onda jag hade när vi gick igår så vet vi inte vad det ska bli idag. Men vi får trava på mot Vittsjö, det är första civilisationen så det får ju lov att gå. Får vi se vad som händer sen. Hoppas på det bästa. Dagen börjar i alla fall strålande idag också. Klarblå himmel och en liten bokallé att gå i. Vi började förstås dagen med att gå fel. Man skulle svänga upp i skogen och det fanns inte en enda markering om det. Men nu har vi gjort det och här är det fint.
vi kommer ut på dagens asfaltsträcka. Som förutom själva asfalten faktiskt är ganska trivsam. När vi närmar oss Ubbalt, ja, vi har gått in i naturreservatet, så får vi den här fantastiska bokskogen ändå. Det är ju så vackert. Om jag inte filmar något mer från Vittsjö till Hårsjö, då är det för att den här etappen ser ut så här. Sådär ja. Vi kom fram till vindskyddet i Hårsjö enligt plan. Min höft skötte sig, det var inga problem. Men jag har bytt sulor i skorna. Jag har använt liknande sulor i liknande skor i säkert 90 mil utan problem, men utan packning. Nu har jag fått de helt hemskaste skavsår man kan tänka sig under båda framfötterna. Så det var lite plågsamt idag också. Etappen från Verum till Vittsjö hade en del höjdpunkter. Men Vittsjö-Hårsjö är ren transport. Och den här lägerplatsen är ju inte den roligaste heller. För Hårsjön ser jag härifrån, men den går inte att komma åt. Så man har ingen vattenaccess alls. Men vi hoppas väl på att vi är fit för fight imorgon. Och att det blir någonting roligare. Det fanns lite ved på den här inte superfina lägerplatsen i alla fall. Och det var ju trevligt. Nu får vi en liten kvällsbrasa. Vi träffade just en kille som var på väg från Kristianstad till Kebnekaise. Vilket jag tyckte lät udda. Men det är Sveriges lägsta punkt på 3 meter under havet till högsta berget. Så det fanns en anledning med det också. Mitten på augusti kommer han fram. God morgon. Vi lämnar Hårsjö. Det var inte riktigt lika kallt i natt som igår natt. Och kroppen känns just nu bättre. Så vi har gott mod när vi travar vidare mot Lärkesholmssjön. Etappen börjar helt okej idag också. Blandskog och Hårsjön som faktiskt är mer sjö än jag trodde den skulle vara. Men sen ser det ut att bli mera väg hela dagen idag också. Efter ungefär 7 kilometer byter leden karaktär. Det har varit en del stig hittills, men det är granplanteringar. Men nu ser det ut som vi kommer ut på väg. Och just här i alla fall lite mer öppen landsbygd. Vi har ju sett att det är mycket vildsvin här. Så det kanske är den här som har bökat upp allting. Det stod på en skylt på en tidigare etapp att Skånes skog består till 46% av gran. Trots att den kom hit först för ett par 100 år sedan. Och tyvärr så märker vi av det. Mycket granplanteringar idag. Så här går det med fötterna om man tar fel sulor. Inte så skönt.
Ja, det blir ett snöpligt slut på det här. Mitt skavsår gör att nu bryter vi. Nu åker vi hem. Vi har i alla fall fint här vid Lärkesholmssjön sista kvällen. God morgon! Vilken mardrömstur det här blir. Fötterna är ju fullständigt sönder. Det blev inget bra kosläpp eller vårpremiär för vandrare. Det är en fin plats här vid Lärkesholmssjön och nu försöker jag njuta. Igår hade jag bestämt mig för att bryta för att inte riskera att få infektioner i de hemska skavsåren. Men just nu vet jag inte. Men vi ska upp till Åsljunga hur som helst. Så att vi fortsätter dit. Det är fint här vid Lärkesholmssjön. Men vi hittar bara ett enda ställe där det gick att bada. Och det var precis nedanför vindskyddet. Och det var företagsevent där med massor med människor när vi kom. Lite indiskret. Dags att passera E4. Den har vi hört ett tag. Nej, när vi nu är nere vid Åsljungasjön på väg in i samhället framöver så har jag bestämt mig för att vi bryter här. Vi har ju som sagt nästan slut på tejp så jag kommer inte kunna sköta om fötterna på kvällarna. Jag har knappt tillgång till vatten. Men jag har mycket mina fötter ska göra framöver i sommar. Så jag vill verkligen inte, men för att vara lite klok då, så bryter vi här i Åsljunga. Vi har kommit till vattenstället på pumphuset. Och det ligger mitt på leden. Jag tyckte det låg någon helt annanstans på kartan. Men det finns inget vatten. Så det blir väl till att gå in i något hus i Åsljunga för den som behöver. Tack och hej! Ja, det är det faktum att vi har brutit. Vi står på en busshållplats i Åsljunga. Och vi hade ju inte fattat att man kunde ta sig till Hässleholm via Markaryd. Så att bussen gick ju på andra sidan. Så nu får vi sitta här ett tag till innan bussen går åt Örkelljunga. Som vi trodde att det skulle vara. En riktig flopptur, men att förhoppningsvis har man lärt sig något och vandraren här ger inte upp till sista ordet är sagt. Ha det bra alla för den här gången, ses och hörs. Hej då!